Satan! Fan har gått fram med mig? Fucking hell! Alltså jag tog mig en gång ju! Satan! Vad gör jag då? Nej! Ja, bara och ge bon gas. Så hör du någon börja susa upp. Och där lär jag slippa den bremsa. Du känner liksom du humplar och sånt. Åh, sava! Det är fantastisk. Hä? Och sen det där att alltid ha fintunna små marginer. Det är så vitt det roterar på joysticken och sånt. Hä? Om? Det är begränsat uansett, så jag har inte 363 än. Får vi se då. Oj. Du ser att sensitivaren är på stolen med en gång du spiddar. Så det är liksom, okej, hur fort ska du... Vi ser. Jag tog på det. Oj, oj, oj! Oh shit! Hä? Jag vet inte riktigt på ro. Loop! Ja, jag hör. Men så är väl det. De är ta i afterburnern. Den får nu, ska vi se. Ja, den får. Vi ser det här när jag trycker och gör den. Kom on, kom on, kom on, kom on, kom on. Upp och gatt. Åh, jävlar! Du sa det att du kan... Okej. Åh, okej. Håll den och håll den. Upp i fart. Väl. Åh, nej. Åh. Fy fan, finner du noe bedre enn det der, eller? Nei! Oppe en viss høyde på... Åh, helvete. Åh...
Vai, ok. Så trött jag. Oh my fucking god, jag får höjdeskräck vet du. Okej, okay, då är vi uppe i luften. Där, det är turbon. Åh, oh, helvete. Okej, okay, ärlig. Nu blir det här förstående, så må vi ner. Okej, vad är det? Okej, det var lite sensitivt. Det var lite väldigt sensitivt. Hä? Vad sa du? Oj, har jag gjort ett tull då? Rätt fram! Jag går rätt fram. Det är riktigt. Ja. Då kan jag bara ha den där... Okej, där är den av, ta den på. Sen visar jag loop bara i cockpiten. Slipp in! Gå nå faen meg rundt din jävel. Se på meg da, hæ? Der kan du det cockpiten, det klarer faen ikke du. Oh. Okej, jeg tenkte meg det, så jeg tar 360 også. Ah! Okej, nå tror jeg styrt da. Nei, ikke igjen, jeg gir det ikke. Okej, ro med fart da. Sånn. Nei, hva er vi for? Gud, så skal jeg ta 360, hva skjer da, Gud? Det er som sur med Ryanair at jeg pisser her, for å si det sånn, for det er jo heiiiit sykt. Men hvilken by er det i? Ok, vent da. Her er det noe fly. Ok, det er ikke langt igjen nå, nei. Ok, nå er det bare... Nå er jeg ferdig, da. Nei, det... Nei, jeg gikk opp i fart nå. Det er feil! Jeg må opp igjen! Opp igjen! Jeg fucker jo med det der! Jeg kommer med den, jeg tror det er mindre fart, jeg går faen meg høyere i fart, det er faen meg helt... Åh, satan. Ok, jeg prøver på nytt da. Nei, jeg tar ikke styrte noe, nei! Jeg vil ikke gjøre det! Åh, jeg ville lande. Du, jeg må opp og prøve å lande. Dette er faen perfekt. Jeg er opp igjen.